Tjenare! Martin, Fixmat Adventures. Välkommen till Gästrikland och Gästrikeleden. Jag befinner mig just nu några kilometer söder om Österfärnebo. Och jag har påbörjat en tur som kommer att ta mig från Österfärnebo till Hemlingby som är officiella start och mål på Gästrikeleden. Turen är 91 kilometer lång och tar mig över etapp 13, 14, 15, 16, 17. Nu är det måndag förmiddag den 3 juni. Och jag förväntar mig själv vara framme fredag eftermiddag den 7 juni. Ser ut att få ganska varierande väder under veckan, vilket kan vara rätt skönt. Förhoppningsvis håller sig temperaturerna hyfsat lågt så att det inte blir för varmt att vandra, men vi får se. På ryggen så har jag 20 kilo, ganska precis, inklusive drygt 2 liter vatten. Det är lite mer än vad jag hoppades på, men jag har också en del mjukkonserver som proviant, helt enkelt för att det är billigare än vad frystorkat är, och jag har inte råd med frystorkat i den utsträckningen just nu. Men ja, det blir ett äventyr. Häng på! Etapp 13 går ju till stor del genom Färnebofjärdens nationalpark. Och det blåser rätt hyfsat idag. Och det är jag ändå glad över, för att det är ju ökänt för att vara ett riktigt mygghål. Och jag dränkte in mig med djungelolja också innan jag kom in i området. Men ja, hade det inte blåst hade det varit bra mycket värre. Men oj vad vackert det är dock. Riktigt, riktigt fint här längs Dalälven. Oskar där uppe norrut också. Det drar åt andra håll i alla fall.
Klockan är 11:56. Jag tänkte jag skulle passa på att ta en liten rast här vid vindskyddet. Först tänkte jag att det bara skulle bli en liten lufta fötterna och lite sånt, men nu drog det in en regnskur här från ingenstans. Så ja, jag hade funderat på att gå ända till Gysinge och käka lunch där. Det är väldigt kort dit. Men vi får se om det öppnar upp sig eller om det fortsätter regna lite mer. Så då kanske jag stannar och käkar lunchen här istället. Det fläktar skönt. Och ja, kanonutsikt också. Så. Tor är fortfarande ute och leker. Klockan är nu 16:15 och jag tog en liten vilopaus och käkade en chokladbit och så för ungefär en kvart sen i Smedsäng. Så vi är ganska precis mittemellan Gysinge och Hedesunda som är etappmålet på etapp 14. Etapp 14 är ungefär 14 kilometer lång, lite drygt. Så jag antar att jag har gått ungefär 7-8 kilometer nu. Jag skulle behöva snart börja titta på var jag ska slå upp läger någonstans. Men det verkar vara väldigt mycket skog som jag kommer fortsätta gå igenom. Så jag kommer nog inte undan myggen. Det har regnat till och från hela tiden längs vägen. Och hittills... Och det ser ut att vara hela vägen till Hedesunda, så vandrar man i praktiken bara längs en gammal banvall som det verkar. Så det är bara grus. Rakt bakom mig. Rakt framför mig. Så det är väldigt monoton. Bara en transportsträcka. Men. En fot före den andra.
Det här var ju så där måste jag säga. Jag har klarat skorna och byxorna är tyfsat hittills trots regnet. Och så kommer man och ska bada igenom allt det här gräset. Allt är dyngsurt nu. Byxorna upp till midjan. Plaskar i svängarna. Och mygg. Och förbajet. Sådär. Klockan är 18.06 och nu har jag äntligen fått upp tältet. Jag har slagit läger vid reningsverk i Hedesunda. Oklart riktigt om jag får göra det, men det finns inget skyltat. Och jag ska göra så lite väsen av mig som möjligt, som alltid, och inte lämna någonting bakom. Jag ska få in utrustningen också, och sen ska jag äntligen tvätta mig. Och så ska jag få av mig de här skorna. Det sipprar ut vatten för varje steg jag tar. Får ställa fram dem i solen och hoppas att de torkar någorlunda åtminstone. Och här fläktar åtminstone lite grann eftersom det är lite öppet. Det fanns visst en bra mycket bättre tältplats än den här, om jag bara hade hållit ut lite längre så hade man kunnat kommit hit. Jag får ut den här lilla skogsvägen ner till de där björkarna. Där nere finns en liten båtplats. Och där finns det lite plats att slå upp tält. Jag tänker fan inte byta plats nu. Klockan är snart 8:30. Jag är hungrig. Nej. Jag håller mig här. Dag två nu. Det är en ganska tuff dag. Jag kom iväg sent, först vid 11. När jag vaknade så hade inte skorna torkat någonting under natten. Men det var åtminstone sol ute. Underbar dag idag. Det blir ungefär 23 grader. Men det gav mig möjligheten att ställa fram dem i solen och torka dem lite till. Så fuktiga men inte blöta åtminstone när jag gick. Men jag har blåser på båda fötterna. Under stort hån på båda fötterna och hälen på ena. Och etappen idag, etapp 15, Hedesunda Kågbo.
är 23,9 kilometer. Så det blir många stopp för att torka fötter och skor bäst jag kan under dagen. Men det blir också ganska sent ikväll kan jag gissa. Det verkar finnas en plats för läger ett par kilometer väster om Kogbo. Så jag satsar på den, men vi får se. Men som sagt, fantastisk dag. Det blåser och det är varmt. Ja, det är härligt. Synd bara att de första kilometerna nu är asfalterad landsväg, så det är inte jätteskönt att gå på, men med den här utsikten så. Fick jag äntligen till slut lämna asfalten, men ja, nu är det grus istället. Och jag vet faktiskt inte om det kommer vara så att det kommer vara grus hela vägen fram till Kogbo sen. Oklart. Jag är minst glad att det inte var asfalt hela vägen dit. Klockan är 13.32, så jag antar att om en halvtimme drygt eller så ska jag försöka sätta mig någonstans och käka lite lunch. Oj, oj, oj. Klockan är 17.25 nu och är fortfarande långt ifrån där jag tänkte slå upp läger för natten. Det är nog mellan 1 och 2 timmar bort skulle jag gissa. Det har gått ganska långsamt, dels för att asfalt och grusvägen var ganska jobbig att gå på. Däremot så jag tog en längre lunch, satt en timme. Och då han faktiskt kängorna torkade rätt bra. Även om de blev fuktiga direkt av svett när jag började igen, så ja, började de torra i alla fall. Så det känns lite bättre så. Även om jag fått en eller ett par blåser till. Men ja, det går ganska långsamt. Sen har det varit en del skog också. Men och det var skönt ändå. Det har gått långsammare, ja. Skönt att kunna bryta rörelsemönster med att gå på väg. Så man får lite andra rörelser i höft och fötter. Men vi får se hur långt jag orkar. Hur långt jag hinner. Jag kommer sova som en stock i natt. Thank you.
Klockan är nu 19.00. Sitter alldeles vid landsvägen här och tar en liten paus igen. Det ser ut så som att det kan vara så illa att jag har uppemot 5 km kvar till rastplatsen där jag tänkte slå läger. Men å andra sidan så solen går ner om 3 timmar så det kan gå. Jag sitter här och får i mig lite moralhöjande också. Men snart är det dags att komma igång och trycka på sista kilometrarna. Aj. Nu blev jag faktiskt lite besviken, måste jag erkänna. Det var här som jag hade tänkt att slå upp mitt tält och göra läge för natten. Jag hade hoppats att det skulle vara kortklippt. I och för sig är det väldigt, väldigt tidigt på vandringssäsongen. Men... ja, då får jag tänka om. Då får jag helt enkelt fortsätta och se var jag hamnar. Klockan är 20.06 redan. Alltså. Ja. Och inte alltid i världen nu. Så där. Klockan är 20.35. Jag har precis fått upp tältet på en adekvat plats. Hyfsat nyslaget gräsfält. Det blir nog bra. Bakom mig här borta i skogsbrynet så går leden åt det hållet. Uppåt mot Kogbo. Och där finns också ett dike som är rätt fyllt med vatten som jag tänkte använda till och filtrera till dricksvatten. Det får duga. Och sen om man viker ner rakt ner dit hållet så då kommer man till den där rastplatsen som var lite för mycket gräs. Men det här blir bra. Ska få in grejerna i tältet, hämta vatten och så ska tvätta mig och byta lägre kläder sen.
God morgon. Dag 3 nu. Klockan är 9.58 och jag håller på att ta mig de sista knappa 2 kilometrarna in till Kågbo där etappmålet ligger. Och sen ska jag påbörja etapp 16, Kågbo Långhäll. Det är en väldigt lång etapp, den är 27 kilometer, så jag tror inte att det finns en chans att jag kommer vara i närheten och avsluta den idag. Men jag satsar på att gå ungefär 20 kilometer. Sen får vi se hur långt jag klarar. Under eftermiddagen så kommer det dra in regn som det ser ut. Och jag antar att jag kommer sinka mig lite grann. Just nu är det väldigt varmt redan. Men vi får se hur kraftigt regnet är också. Ja, det är planen för idag. Inte mycket mer än att sätta den ena foten framför den andra. Även om det gör ont. Snart gått en kilometer eller så på etapp 16. Än så länge är det grusväg mest. Jag ser hur länge det håller i sig, men helt ärligt så stör det faktiskt inte mig just nu. Det är varmt men det blåser. Och eftersom det är öppnare så fläktar det bra här. Och det gör det också enklare att avlägga kilometer och liksom komma någon vart när man går så här. Men vi får se. Känner jag mig rätt så kommer jag tycka det här är skit om en timme. Men just nu så funkar det bra. Klockan är 13.20 nu och jag har slagit mig ner här och ska ta lite lunch vid hytten. Så jag har väl gått ungefär 9,5 kilometer på etapp 16 och ja, vad blir det? Runt 11 kilometer ungefär totalt idag. Känns okej, men det gör ont. Och snart kommer regnet, det börjar bli rejält mulet, så ja, förhoppningsvis hinner jag äta upp och så innan
innan det kommer i alla fall. Tveksam. Jag har precis hällt upp vattnet i påsen här och det brukar ju ta en 20-25 minuter innan det har svalnat tillräckligt för att käka också. Om inte ännu mer. Så vi får se. Det vore tråkigt om man skulle sitta här i regnkläder och försöka trycka i sig det. Men ja, det finns inget att göra åt. Jag hann äta lunch i fred, utan regn. Men det började blåsa rejält, nästan lite kallt. Men jag kollade också radarn när jag skulle bege mig. Det ser ut som att regnet är nära förestående. Så jag passade på att byta om helt till regnstället också, bara för att. Nu har inte regnet kommit än, så det har börjat bli lite varmt att vandra i det här nu, men det borde komma när som. Vet attan hur långt jag kommer orka idag. Fötterna känns rätt rejält stumma och lite sådär stapplande, ostabila. Vi får se. Klockan är 16.35 och jag har säkert 5 kilometer kvar att gå tills, ja, dit jag hoppades kunna nå för idag. Långt ifrån etappslutet, men tillräckligt långt för att göra det okej inför morgondagen. Och det är bara grusväg just nu. Men jag stoppar in med lite choklad. Så att det ska gå bättre. Men, det som är bra med regnet är åtminstone att temperaturen har sjunkit lite, så mina fötter blir inte överhettade i kängorna. Så det känns bättre. Men det är fortfarande stumt. Klockan är 19.21 nu och jag befinner mig i Glamsen där jag har slagit upp mitt lilla tält. Överlag tycker jag det är väldigt svårt att hitta bra tältplatser längs vägen. Det är ont om platt mark och gräs. Det här är ingen bra plats det här egentligen heller. Det är som en liten parkeringsficka. Jag kom längs vägen där och så det är en liten oanvänd yta och sen fortsätter leden där norrut. Men jag ser inte att jag är vägen för någon, så det får bli bra. Det ser ut att bli lite kallare i natt, neråt 12-13 grader. Det tror jag kan vara skönt. Hoppas det fortsätter blåsa lite grann. Här är lite lä, så det är en hel del mygg som har kommit in i tältet som jag får jaga ut. Men ja,
inte mycket mer än så. Mina fötter gör rejält ont. Det var det stapplande sista 2 kilometer. Men ja, det ska bli skönt att tvätta sig lite nu. Och sen göra lite middag. God morgon. Dag 4 nu. Klockan är 11.05 och jag har väl gått i en kvart kanske. Jag har ungefär, ja, vad kan det vara, 5-6 kilometer kvar till Långhäll som är etappmålet på etapp 16. Tyvärr så har jag drabbats av lite av ett bakslag. Jag vaknade i natt vid 4-tiden. Och kände att magen inte stod rätt till. Så strax därefter fick jag kasta på mig kläderna. Slita med mig toalettpåsen. Kuta ut i skogen. Gräva med ett hår och sätta mig och dynga. Och sen samma visa. Före frukost. Oklart vad det är för någonting. Allt vatten jag har druckit. Har jag filtrerat. Men lunchen, den frystorkade maten som jag åt till lunch igår, hade gått ut i oktober och jag trodde inte att det var så kinkigt, men kanske sköt jag mig i knät rätt duktigt där. Så jag hade problem att få i mig frukost också, jag känner mig nästan fortfarande lite darrig. Antar att jag har förlorat en del både näring och vätska. Så vi får faktiskt se ifall jag klarar av att gå som jag hade tänkt idag. Jag hade planerat att gå ungefär 20 km idag och ha en kortare sträcka imorgon. Men som det känns just nu så får jag faktiskt dra skamtäcket över mig och avbryta vid Långhäll om det är så. Men vi får se längs vägen här hur det känns. Men tråkigt om det skulle vara så, men å andra sidan finns inte mycket att göra åt det om man inte känner att man klarar av det fysiskt. Vi får se. Till ett litet gruvhål.
Hörrni, gör inte så här. Elda inte på berg heller. Det tar permanent skada på stenen. Det är fan ju att skada naturen. Jag är fortfarande någon kilometer ifrån Långhäll. Men jag har tagit beslutet om att jag ska avbryta där. Det går rejält sakta just nu. Jag känner mig ganska svag. Hade jag bara haft ont i fötterna, som jag också har, hade jag nog kunnat plåga mig igenom det. Men den här matförgiftningen, eller vad det nu var, jag ser ingen annan möjlighet. Men mina diagnostiseringsfärdigheter är ju inte de bästa heller. Men den har tagit mösten lite ur mig. Så jag tänkte, då skiter jag det här. Nej, men om det ska vara så här, så då är det inte kul att bara plåga sig framåt för att man kan. Kanske lite av en onödig risk också, men jag får se Hemlingby som lite av min regnbåge. Man ser att den är där, men man når aldrig dit. I fjol när jag gjorde den första delen av Gästrikeleden, då kunde jag inte starta i Hemlingby för att det pågick anläggningsarbete under hela första etappen. Och nu når jag inte dit för att någonting annat har tagit koll på mig. Ja, det får vara den där hemliga platsen. Men. Fantastiskt dag. Även om det började droppa lite så jag drog på mig regnskydd och grejer. Jag har nu knappt 200 meter kvar till Långhäll med etappmålet på etapp 16. I och med att jag inte kommer gå etapp 17 nu så innebär det att den här turen kommer bli 74 km lång istället för 91 som jag hade planerat. Så det är lite tråkigt att jag inte klarar av att gå som jag hade tänkt, men det blir inte alltid som man har tänkt. Men fortfarande, jag har haft ett äventyr.
Gästrikeleden. Vilken anrik pärla. Det finns otroligt mycket fint att se längs vägen. Även om jag personligen tycker att de här sista etapperna från Hedesunda har varit de minst spektakulära på hela leden. De var mest personligen för mig känts som att man har tagit en del naturreservat och sen dragit transportsträckor av grusvägar emellan dem. Men det är kul på sitt sätt också. Och ja, det känns riktigt kul att ha gjort hela. Förutom etapp 17 och etapp 1 då. Men Hemlingby jäckar. Någonting som man måste ha med sig när man vandrar Gästrikeleden dock är att det finns ganska ont om tältplatser. Framförallt den här biten som jag har gått nu har det varit otroligt ont om bra naturliga platser att slå upp ett tält. Så hammock kanske är vägen att gå här. Och sen måste man ha med sig myggmedel och mygghuva för att det kan vara riktigt illa ibland bitvis. Och en annan sak som man måste ha med sig är vattenfilter. Jag har under de här 74 kilometrarna nu inte sett en enda källa med rent vatten. Så man måste ha vattenfilter för att kunna rena det. En annan sak som jag måste tipsa om. Jag har nya kängor och boaknäppning på kängor. Vilken grej. Allt går så mycket smidigare, så mycket snabbare. Men det var allt för den här gången. Tack för att ni hängde på. Vi ses.